Hej snälla, välkomna till en ny video på min kanal. Just nu så står jag utanför Dollar Store och sitter i bilen på Dollar Stores parkering. Det är dags för en ny shopping challenge på kanalen. Och jag har tidigare gjort liksom när jag handlar, ja men, liksom allt jag handlar i en och samma färg. Och vi ska lite ta det temat idag. Fast istället för att jag är i samma färg, ska vi bara ha samma produkt. Så jag ska egentligen gå in på Dollar Store och handla det som jag typ gillar mest. Ansiktsmasker. Så jag ska helt enkelt gå in och handla en utav varenda ansiktsmask Dollar Store har. Och det är liksom, det är lite olika ansiktsmasker på olika Dollar Stores. Men jag kommer handla en utav varje som finns på just den här Dollar Store i, på Backaplan helt enkelt. Och det kommer bli så roligt så jag kommer bara plocka ner allting. Det kommer, hoppas det kommer lite seriöst för jag kommer bara se korgen liksom fylld med ansiktsmasker. Och bara shoppa loss med ansiktsmaskvärlden. Och jag tänker också att jag ska göra en giveaway på ansiktsmasker. Får vi se vilka roliga ansiktsmasker jag plockar upp helt enkelt. Men jag tycker vi går in och shoppar loss med ansiktsmaskerna. Nu är jag helt enkelt inne i Dollar Store och jag glömde faktiskt vagn. Så jag vill gå hela vägen till kassan för att hämta vagnen. Men här har vi det. Så att alla, en av varje ansiktsmask ska helt enkelt med hem. Vilket känns faktiskt väldigt bra. Vi kan börja med det här. Den här ansiktsmasken älskar jag faktiskt den här hemma. Det är så här nose stripes. Så den får vara den första ansiktsmasken. Alltså det ser ju så korgen ut. Jag tror att dessa två liksom, båda den här bubble mask. Så jag tänker att jag tar på, jag kör ena. Jag tänker att det är samma mask. Jag tänker att vi börjar med att ta alla de här ifrån Sense. För alla dessa är liksom då ifrån det märket. Så sen ska vi ta den här också. Och den här ser jag verkligen fram emot. Alltså kolla hur härlig den ser ut. Och sen den sista ansmasken. Jag tänkte ta den här men den var ju öppnad. Och sen ska jag också ta den här. Och det är 5 stycken ansmasker i en sån här packning. Vilket är väldigt, väldigt bra. Och jag har testat några av dem men inte alla så det skulle bli väldigt spännande. Det jag är mest säker på hittills är ju den här. Men det jag vet att jag älskar är ju den. Jag glömde även ta att säga det men detta är också en no budget challenge. Så att jag får liksom, jag behöver inte titta liksom på priset vilket är, vilket känns ändå skönt. Men jag tänker att det står ju, om jag bortser för att jag kommer inte bry mig på priset. Men det står ju ändå 2 för 30 men jag tänker att jag kör på en. Fast det är ändå en utav ansmasken som jag ska ta, så vi kör på den. Så den här ansmasken tycker jag är så coola. Det är liksom, inte vilken ansmask som helst, utan det är liksom sån som bubblar upp. Och jag tänker att jag ska både köra på, det är som bubble mask. Så jag tänker köra både den som är i rosa och den som är blå, men jag tänker att vi ska köra på alla. Garnier, det finns faktiskt 2 stycken utav Garnier ansmaskerna. Dock någonting som jag tycker är väldigt roligt nu, det är att de har fått in så mycket nya ansmasker. Alltså liksom typ, de här ansmaskerna, de har liksom inte funnits tidigare här på Dollar Store, vilket är väldigt exciting. Typ den här, helt ny. Liksom massor av andra, så det kommer bli många ansmasker som jag får testa. Nya Deco har liksom några av mina favoriter, typ de här liksom, det finns ju fortfarande kvar. Men ja, vi tar lite Garnier tänker jag nu, så vi tar en sån. Och en sån, jag älskar Garniers ansmasker, så den här blir perfekta. Och nej, jag vet att det hoppar liksom härifrån till hit. Vi ska inte glömma den här, of course. Jag har faktiskt testat den här fast i den rosa. Men nu kör vi på en orange också. Den här ser jag också mycket fram emot. Det är liksom en 3-stegs ansiktsmask. Och jag älskar när jag är liksom olika steg. Så det blir en hudvårdsrutin och ansiktsmask. Vi ska ju självklart köra på liksom klassiska. Den här älskar jag ju. Och den här med flamenco. Det är liksom både så somriga och jag har massvis med sådana hemma. Eller jag har använt upp dem tyvärr. Men... Så det känns ju skönt att fylla på dem nu. Vi ska köra den här som också är en favorit. Och även den här. Någonting jag verkligen älskar just med dessa ansiktsmasker, både att de är liksom rolig med så här djur och sånt, men också att de är faktiskt olika saker, liksom gör olika saker, vilket jag älskar. För att liksom, de är väldigt roliga och billiga, vilket jag också älskar. Men den ena är cleanses your pores and removes dirt and oil, och den andra är helps improve skin elasticity and boost your skin. Och båda är för all skin types. Dessa är nya. Och jag är så taggad. Det här är liksom typ 2 steg. Så en är liksom för att värma upp. Och den andra för att kyla av. Alltså det såg så coolt ut. Och sen har vi också någon som är eye patch. Som är liksom också för att då för att vara kall antar jag. Supercoolt. Kan jag bara få säga att hur härligt ser inte detta ut. När det är bara ansiktsmasker i korgen. Alltså what? Jag har alltid velat göra det här. Men kolla vad jag hittar. Det är liksom minionerna ansiktsmasker. Dock jag vill hitta. Alltså den här är liksom lite smutsig så. Så jag vet inte riktigt om jag vill köpa den. Men jag ska kolla om den finns. Den fast i en annan packning. Men den här ska definitivt ner i korgen. Nu förstår jag varför den här var lite smutsig. Det är för att en ansiktsmask har läckt. Så jag tror jag inte ska kolla mer i den här bytta. Men jag ska kolla lite mer här och hitta någon som hittar den här den söta minionen. Jag tror jag inte ska leta i dessa mer. För de är liksom för liksom äckliga. Men vi går vidare till dessa i alla fall. Då finns det lite olika just i emojis. Så jag tänker att vi kör på en av varje såklart. Sen ska vi även ta en av dessa. Alltså hur söta.
finns faktiskt en nya förpackningar ser jag nu, så det är väldigt spännande att testa, och de har ändrat formen också. Jag har faktiskt aldrig testat ansiktsmasker just från detta märke, men de hade lite andra nya grejer här från detta märket som är liksom stora ansiktsmasker. Så jag tänker vi tar de två, oj, de två som finns. Kan vi bara ta mig ut och bara kolla på detta, alltså. Hur sjukt, det är liksom ansiktsmasker och det är som de tar knappt någon plats alls. Nu har vi kommit till slutet av alla ansiktsmasker och vi har dessa kvar. Så vi har tagit liksom hela här och det är dessa kvar nu. Så vi tar en sån, peel off, och en grön som är liksom en annan ansiktsmask helt enkelt. By the way så hittar jag också dessa, så jag tänker vi tar en sån. Nu är det exakt en utav varenda ansiktsmask som finns här på Dollar Store. Och jag tänker att vi ska ta och checka ut, alltså kolla in korgen. What? Alltså ser ni hur mycket ansiktsmasker detta är? Det är helt sjukt. Och alltså jag ser ändå fram emot den här. Jag gör verkligen det. Okej. Jag ska i alla fall ta och checka ut. Och sen ska vi se vad totalen blir utav alla. Jag köper en ansiktsmask utav varenda ansiktsmask som finns på Dollar Store. Och vi snackar om liksom en utav alla dessa. Och lite här också. Nu har jag betalat och kommit ut ur Dollar Store. Det blev inte, alltså för att jag köpt varenda ansiktsmask i hela Dollar Stores butik, så är jag ändå chockad. Jag tänkte så här, okej, nu kommer jag på 1000. Jag bara, nu kommer jag, I'm gonna get broke. Men dock är jag så här, det är ansiktsmasker. Alltså jag älskar ansiktsmasker, så det kan aldrig kosta för mycket helt enkelt. Men jag ska visa er, det kommer såklart komma en hal på allting, så ni får se allting ordentligt. Men jag ska visa er hur mycket det är. Det ligger lite högre och sånt, men jag vill inte visa er för mycket helt enkelt, för det kommer sagt en hal. Men kolla in dessa ansiktsmasker. Den som jag typ är mest taggad på är ju typ den här, bara för att det är minion och det är super, super cute. Jag tror till och med jag glömde visa er när jag tog den här, men jag tog den här också bara så att jag, om ni kanske undrar så här, varför hoppar du över den ansiktsmasken? Men den köpte jag också då såklart. Men alltså kolla in detta heaven. Nu har jag shoppat alla ansiktsmasker som finns på Dollar Store, eller en utav varenda. Vilket har varit en väldigt rolig challenge. Och vill ni ha fler sådana videos, kanske typ inne på en annan butik, eller liksom typ när jag shoppar något annat eller något sådär, eller någon video när jag shoppar typ så här inom en färg, eller bara vanligt Dollar Store-vlogg liksom. Så vill jag ta och säga till. Men nästa video kommer ni nog förmodligen se mig i en ansiktsmask, för då kommer nog bli ansiktsmaskhalen, vilket jag verkligen ser fram emot. Och det kommer även komma lite giveaways med ansiktsmasker, vilket jag verkligen ser fram emot också. Så att ni älskar ansiktsmasker lika mycket som mig, det är viktigt. Ni är mina följare, så ni får göra det nu. Nej, men jag hoppas i alla fall att ni tyckte den här videon var rolig och tyckte det var roligt med lite annorlunda video på kanalen. Men i alla fall, om den här videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera, svettla, sista video. Hejdå!